Hej, idag tänkte vi göra tie-dye. Och för er som inte vet vad tie-dye är, så är det när man tar en tröja och ja, häller lite färg på den och ja. Färgar dem själv? Mm. Så nu håller vi bara på att fixa färgen. Vi har bara tagit vanlig karamellfärg och vanliga vattenflaskor. Ja, nu ska vi blöta ner tröjorna så att de, ja, jag vet inte om man ska göra för att färgen fastnar kanske bättre. Ja, säg till er föräldrar, eller fråga er föräldrar innan ni gör det så att ni har deras tillstånd. Så att ni inte bara förstör en jättedyr fin tröja, jag vet inte. Och sen ska man bara ta på ett ställe där man vill. Man kan hålla mitten här nere, jag vill ha typ här. Och så bara tar man en liten, så. Det kan ta en liten stund, och man kan inte bli nöjd med först, och så får man bara göra det man går till. Jag känner att det här blir jättebra. Min blir inte så bra. Jag vill göra om det, så min blir inte bra. Min blir mycket bättre. Och sen så när man har gjort det så tar man bara gummiband och knyter upp, så det kan jag göra det. Ja, nej okej, det fanns olika kvar. Men hur ska man fästa den då? Så. Jaha. Det kan man bara se. Men hur går den upp? Nu ska vi lägga in de här skålarna för att vi vill alltid smutsa ner bordet. Det känns inte så. Ja, det är bra att ha något under så att man inte förstör bordet heller. Och så har vi gjort hål i korkarna för att det ska kunna fungera. Ett litet hål. Ett litet hål. Så kan man göra lite. Ja, så gör man lite hur man vill. Man kan bara snurra runt, man kan ta prickar och man kan göra hur man vill. Men jag vet inte hur jag gör det. Så, nu har vi gjort våra såna färgman. Ja. Jag tycker både blå och röd och kantor. Eller vad som. Blå. Ja, och när man har färgat dem så ska man väl låta dem ligga i under natten. Ja. Eller ta ner dem och torka dem. Ja, sen är de väl färdiga. Ja, vi fortsätter. Vi kommer tillbaks imorgon och ser hur resultatet är. Den blir jättebra. Kolla. Det blir jättesnyggt. Det är fortfarande lite fuktig. Men det, vi kanske skulle hängt upp dem istället. Ja. Torkar de bättre. Färgen har försvunnit lite. Ja, lite, men det är ändå snyggt. Ja. Här blev det Oskars tröja. Den blev väldigt stor på mig, men den blev jättesnygg. Tjena allihopa, vi är tillbaka med ett nytt experiment. Vi ska pröva olika läskor med bland annat med Mentos och bikarbonat. Vi får se vad som händer. Vi får utomhus och ni får gärna pröva själva hemma, men kom ihåg att göra det utomhus för att det är kallt. Men så då, kom, vi ska ha lite sten. Det är inte mycket vi kan. Okej, vad har vi här då? Vi har bikarbonat som vi ska hälla i först för att Så har vi